Du har en stark pappa, Lola. Lola, vi är hemma hos någon annan gumman. Kom här nu. Inte hålla på och härja här. Det här är helt nytt för oss. Vi ska rösta i borgmästarvalet. Välkommen till vårt crib. Så. Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant, 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Pappas födelsedag. Jag skriver ett litet kort. Går det bra, gumman? Mm. Ska du lägga upp de här då? Så får pappa lite kaffe. Så får du bära tallriken då, kan du det? Jag ska bara föra dem här. Okej. Och de andra. Ja. Hårt. Gilla frukost, en hygglig skurk. Du får vänta tills de andra har ätit, Henry. Du får gå upp till husse och pussas lite först. Det får du göra. Jag må leva, jag må leva, jag må leva ut i 100:e år. Ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva ut i 100:e år. Han lever, han lever. Hurra! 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 Grattis, Boppe! Henry får hoppa ner. Hoppa sidan, gubben. Oj, eld och svans, skorpan. Ja, det är... Här, pappa. Titta vad härligt. Vill du ha det här på sidan? Ja, det blir bra på sidan. Ska vi ställa den här? Jag måste springa. Nu är vi på jakt efter sol här. Oj. Det är en tidig Med morgon. för stora tofflor. Det är den 7 april, det är min födelsedag. Och vi börjar dagen med en liten promenad. Sol. Så, hittar du sol nu? Alltså kolla här. Ja. Oj, jag kunde ramla ner där bakom. Här, kolla. Fattar du hur stora de här är, eller? Du menar enormt små fötter. Ja, de ser lite stora. Enormt små fötter. Men Enorma fötter. skitjobbiga skor. Vad kan det vara? Kan det vara 18-19 grader ute nu? Någonting sånt där. Ja, det måste det vara. Bonjour! Bonjour, monsieur. Oui. Det måste vi ju berätta. Ja, det måste vi berätta. Vi får vet ju berätta numera vad vår hund, eller adoptivhund heter. Ja, men våran kompis som har hängt med oss under renoveringen hela vintern. Ja, han heter inte Charlie. Inte Charlie, som vi döpte honom till. Nej. Eller Eleonora döpte honom till det. Kommer du ihåg vad han heter, Lola? Inte Klubban. Nej. Karamell, ja. Våra grannar kallar honom för Våfflan, för de visste inte heller. Men han heter ju Karamell. Ja. Vilket var väldigt passande för 3-5-åringar. Ja, det var gulligt. Det var väldigt gulligt. Idag är det den 7 april. Det är min födelsedag. Och vi tar en liten morgonpromenad upp på berget runt byn. Vi får ju rapporter hela tiden från Sverige nu. Förrgår, snö. 6 cm nysnö. Ja. Ja. Oj, det var en ödla som vi missade. Missar vi en ödla Ja, en nu? jättestor som sprang hela vägen upp på berget. Jaha, Cool, den var stor. hur stor då? Så. Oj. Ja, okej. Tillbaka till fokuset. Ja. Jag Det tror känns ungefär som
en svensk midsommardag. Alltså man fryser lite i skuggan, Ja. men det är väldigt skönt i solen. Ja, men, och det är svensk midsommar när den är som bäst kan man väl säga. Ja förstås. Det är ju inte... Nej, det är men när man, alltså när man liksom har typiskt- checkat av allt och Typiskt maxat. juniväder. Ja, typiskt juniväder när man har tur. Lite så. Och det är egentligen maj-juni i Frankrike är det bästa. Mm. Alla turister kommer ju hit juli, augusti. Då vill liksom ingen fransman eller svensk vara här, för det är Nej. för varmt. Nu vill Eleonora säga något. Ja. Får jag inte stanna här en stund mer? Jo, vi kan stanna här lite. Så ska man komma hit så skulle jag säga våren är helt fantastisk. Ja. Och då i sådana fall maj tror jag mer på. Eller september, för då är det skörd. Mm. Alltså det är så mycket, jag börjar slicka mig på läpparna. För det är så mycket gott, det är så mycket frukt, det är så, alltså det är, det är allt. Det är skörd av alla vinfälten, man kan plocka vindruv, alltså det är så, det är allt. Man vill bara äta hela tiden. Det är helt fantastiskt. Här uppifrån ser vi vår by. Det är... Ja, det är den Titta, lilla de har byn vi fyllt bor i. poolen där nere. Vad sa du? De har fyllt poolen där nere. Ja, precis. Titta. Poolen glittrar. Mm. Där uppe, högst upp där, nu syns det ganska dåligt. Jag ska se om jag kan zooma, vilket jag säkert kan. Där uppe har vi det som är ett mörkt streck där. Det är en romersk mur. Som är liksom 2000 år gammal. Det är lite coolt. Men det här är vår lilla Skrutteby. Den är ungefär, vad är den, 1000 år gammal har de sagt va? Minst va? Ja, minst. Och Vi borde prata med det här gänget som har koll på all historia kring byn. ja, titta, nu Där har de byggt bygger ett de- till hus. Ja. De bygger för fullt här. Ja. De här fina husen här uppe är helt nybyggda. Där har vi den gamla skolan som ligger där. Eller gamla, det är fortfarande en skola. Det är den höga byggnaden där. Sen kommer en liten bro här. Och efter den bron här, om man går upp, så kommer man till det här huset med terrassen där mitt i bild. Och med ett litet järnkors som sitter på sidan av huset där. Det är Lydias hus, det är det vi har hyrt fram tills nu. Vårt hus ligger någonstans där. Helt osäker faktiskt på vart det ligger exakt. Och det är också där vi hyr nu. Och det här är hela byn i princip som vi ser här. Det är ungefär 300 någonting invånare. Ja, ganska mysigt faktiskt. Vad har ni hittat? En lavendel En vild lavendel. mitt på vägen här, eller på vägkanten. Den kommer ju inte överleva. Men ska vi rädda den då? Det är klart och vi ska rädda den ta älskling. den till vårt hus? Och så ska vi sätta den i en liten kruka. Ja, men det gör vi. Måste vi bara hitta rosmarin sen. Gud, det här var jobbigare än vad jag trodde. Nu är du lite vild. Så, jag var vild. Jag skadade rötterna lite. Men det känns ju som att det här ändå är en sån växt som säkert överlever allt. Ja, det brukar vara så. Här växer det en till. En ännu större. Ja, men den sitter inte i vägen. Så den känns som att den är fin där den är. Ja, men där är 2 jättefina stora. Alltså älskling, det är överallt här. Men ska vi inte ta någon av de större då? Nej, jag vill ju att vi ska ta ja, men Ja, låt dem äta det där. Det Bina, är, älskling. låt bina ta det. Men hörni, är det lavendel? No. Nej, Nej, det är en annan sort. det är en annan sort. Det finns ju olika sorter. Den här var inte så Det rolig. här är inte den som man gör parfymer och grejer av. Nej, Men det är fortfarande en lavendel. ja det är det ju, men Men de andra, jag vet inte det luktar inte så gott. Är det? Nej, men vi kan plocka en sån i Provence istället. Eller köpa en. Ja. Utan den där mobilmasten där, då hade vi nog varit helt avskurna från omvärlden misstänker jag. Det finns ju fiber i byn också. Men man märker ju så fort det är något strul med telefonnätet då blir det total radioskugga på en gång. Nu börjar fikonen komma också. Ja, men vi kan inte plocka de här gumman. Dels är det inte våra. Det växer på någon annans tomt. Eller kommunal mark faktiskt, kanske till och med, jag vet inte. Det kan vara kommunal mark det här. Men oavsett så är de inte färdiga än gumman, utan det tar halva sommaren innan de här är klara.
Och svalorna är i full gång med att bygga bo. Det är väldigt mycket svalor i den här byn. Och de bygger liksom bo under takfoten på många hus. Vissa hus har verkligen supermycket svalor. Här på skolan så ser jag ett bo som är på väg att bli till där. Kom ni. Ett nytt bo. Kom! Nu ska vi se. Vi har hittat en diskmaskin, en begagnad. Så exalterad En begagnad Siemens diskmaskin. Ja. Och det är ju inte det lättaste att få tag i här nere, utan Nej. det är väldigt vanligt med sån här som vad var det du sa att jag hade sagt? Candy, Pandy, Sandy, Handy, Mandy. Ja. Det är bara massa Det är hittepå-märken. Så nu har vi hittat en, ja men vad vi tror i alla fall, en relativt bra diskmaskin. Så den ska vi åka och köpa. Ja. Hoppas vi. Vi ska i alla fall titta på den, men det går nog bra. Ja, det tror jag nog blir bra. Det är bara en diskmaskin. 150 euro kostar den och det är väl en bra start för oss i alla fall att börja med. Så Ja. får vi väl se vad vi hittar på sen. Vi har letat i typ 3 månader så att det känns som att det var på tiden. En kvinna som har fått motorstopp på sin bil här. Daniel, pappa hoppar upp och hjälper. Kolla om hon behöver hjälp. Bonjour madame. Vous un problème? Okej. Je can push? Okej. Man ska knuffa bilen. Pappa kan knuffa hela hennes bil. Alltså, du har en stark pappa, Lola. Det var tungt, va? Det var inte så farligt tungt faktiskt. Det såg jättetungt ut i början. Det var liksom Jaha. uppförsbacke här, insåg jag när jag väl tittade. Jag bara shit. Vad snäll du är, älskling. Synd om stackaren. Hon var stressad, va? Ja, jätte. Jag såg det. Jag såg att hon hade så ångest där inne, så jag bara, nej, det är nog snällt. Jaha, har du det? Ja, istället för ett grässtrå i munnen så har Eleonora en blomma i munnen. Det är Oh. mycket finare. Ja, det är faktiskt lite finare. Jag ska ta med mig här in. Men du, vi ska inte gå in till någon och hänga inne. Utan vi ska bara... Du får lämna alla grejer här. Jag tänkte du får stå utanför här, bilen bara. Varför? Därför att vi ska inte hem till någon och fika nu. Vi ska bara hämta en Vi ska hämta en diskmaskin. diskmaskin. Ah, bonjour! Bonjour! Bonjour. Je parle un petit peu le français. Daniel. Ja, jag väntar med. Eleonora, ska du Oui. följa med? Okej. Très bien. Okej. Merci. Vous rentrez la voiture? Ja, det är väl- ja, yes. Oui. Då kör jag runt bilen då. Ja, då väntar vi J'ouvre här. le portail. Hörru, Lola, vi är hemma hos någon annan gumman. Kom här nu. Inte hålla på och härja här. Busfrö. Ska du gå med den där i mun? Elena, kom, akta nu där. No. Okej. Nej. Faut le mettre sur le côté. Alors. Okej. Får du igen den där nu då? Ja, varför? Nej, men det där var ju bra. Ja, men det var bra. Nu är även diskmaskinen Håller vi- rikare. Ja, får vi se om den funkar också då. Ja, men det tror jag den gör. Och sen var ju det här området var ju lite schysstare. Ja, Det är lite välbärgat här ute. Och det, det var lite skillnad här mot där vi har varit förut. Ja, och det talar ju för att det här ändå Inte är... ett lurendrejeri. Nej, exakt. Men vi har faktiskt både den här varmvattenberedaren vi köpte. Den var också ett lite schysstare nybyggt område. Och det här är Men, också men vi schysst. får ju se när vi flyttar in nu vad som funkar och inte. Ja, Vi har det ju enda vi faktiskt vet är att aldrig handlat torktumlaren... begagnat här. Nej, Jag det har har vi egentligen inte. ingen aning. Nej, torktumlaren vet vi, den har ju världens problem. Nej, men den har ju problem med sig själv. Ja, det har Men den verkligen. ja, nej, men det här det blir nog bra. Tror jag. Nu behöver den här familjen äta middag, annars blir ingen glad. Så det ska Ja. vi göra nu. Ja. Hitta en restaurang. Vi har precis hittat till Mamma Mia Italian Food där vi ska få äta glutenfri pizza. Alla är superglada. Ja, nu sitter vi och väntar på pizzan faktiskt. Restaurangen är Blå var det. det känns superambitiös faktiskt för att vara en liten pizzeria. Fanns det grön? Nej, Det det känns fanns riktigt ingen grön.
Ja, nu är vi på väg på ett nytt äventyr här. Det här är helt nytt för oss. Vi ska alltså rösta i borgmästarvalet. Så vi ett litet gäng ska mötas upp, gå tillsammans till vallokalen, för vi har inte en aning om hur det här går till. Och sen så får vi helt enkelt se vem som blir borgmästare. Jag misstänker att det blir Sylvie, som är den borgmästare vi redan har, sitter. Hon är så, verkar vara rätt grym, så att det blir nog bra. Det där verkar vara valsedeln, den här lilla bruna där som du får. Det är den du skriver på. Så. Det är en bushörna för vuxna. Jag ska bara vika ihop lappen, inget mer. Vika ihop den och stoppa i den där. Jag ska inte skriva något eller någonting. Nej, inte skriva något. Okay. Oj, shit. Hej älskling. Nu fick vi veta att det här är någonting som man måste spara. För att här bakom så... Ja, men så ska man stämpla. Jag vet inte, var det alla val? Eller var det bara borgmästare? Nej, EU-valet också. Alla franska val. val. Och blir vi franska medborgare, då är det väl säkert själva liksom efter 12 gånger, då räknar man att man dör, eller? För man får ju inte ett nytt sånt här om man tappar bort det. Alltså det är ju 6 år mellan varje kommunalval, om jag förstod rätt. Ja. Så att det blir ju 6 gånger, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 36, det är 72 års röstning. Så du är ju 110, 112 år. Så det är så här, du kan hinna fylla det om du... Det är lite taskigt att ge det så tunt kvalitet på papper då. Man skulle ha haft något lite tjockare. Ja. Ska jag överleva hela mitt liv? Ja, men nu ska vi gå och fika. Ja, nu ska vi gå och fika. Vi är på benen nu efter att ha varit lite sjuka från och till. Jag snörvlar fortfarande lite, men är nästan helt kry. Men du har haft en sån här skumsmitta. Ja, någonting som inte har alls faktiskt brutit ut riktigt. Inte riktigt, men du har ändå varit så här feberfrossig och ja, svårt att sova, snarkat på nätterna, varit så täppt i näsan. Väckt hela familjen. Ja, alla har varit arga på mig, jag har fått sova på soffan. Ja, jag har jagat ner dig. Men nu är vi liksom tillbaka i verkstaden. Vi har ju ungefär 2 veckor på. Sen ska vi evakuera den här verkstaden. Ni får ta det för vad det är. Det är verkligen bara en verkstad. Här finns det inga kristallkronor. Här finns det inte massa... Här har vi inga vita handskar när vi håller i smyckena. Inga vita handskar, inga heltäckningsmattor, tyvärr. Men det är så här verkstaden ser ut just nu. Vi ska få en ordentlig genomgång på liksom vad som finns i våran verkstad. Så ni kan förstå lite ungefär hur vi jobbar. Här borta har vi liksom hjärtat av verksamheten egentligen, kan man säga. Det är ett mikroskop. Och här har vi lödutrustning i form av gasolbrännare och gasoltuber. En gravyrmaskin som man kan handgravera saker med. Det där är en så kallad hängborrmotor. Den ska ju då hänga. Men nu ligger den fasttejpad på en låda eftersom det här är som sagt provisoriskt allting. Så här löder vi alla smycken. Gör vi klart alla smycken. Och smyckena kan antingen vara då i guld eller i silver eller platina. Och oftast är det så att vi gjuter smyckena. Jag ska se om jag hittar ett sånt exemplar här någonstans. Ja, men här har vi ju. Så här ser de ut när vi har gjutit dem. Nu har vi inte gjort rent den här riktigt. Men så där ser den ut i alla fall när den är nygjuten. Sen så slipar man och fixar. När man har delarna lösa så här så kan man sedan löda ihop dem. Och då får man nästa steg som är det här. Sen tar man sig vidare till polermaskinen. Här är polermaskinen. Och på den här maskinen sätter man olika små trissor för att polera upp så man får så silvret eller guldet eller platinet blir glansigt. Och sen så när det är klart då är ju smycket färdigt. Det är liksom sista steget när man polerar upp det här. Så, men nu som sagt sätter vi upp sista delarna av verkstaden för att sen plocka ner dem igen, vilket känns lite sådär. Ja, det känns helt koko, men jag gör i alla fall rent den. Ja, precis. Ja. Sen har vi en massa andra roliga saker också. Här har vi vår 3D-printer. Och med hjälp av den här 3D-printern så kan vi göra ganska avancerade designer som vi sen kan printa i en speciell typ av vax som vi använder. Och sen så kan vi gjuta av det med hjälp av vår gjututrustning. Gjututrustningen bor på golvet i den här hörnan just nu. Det är den orangea maskinen. Tillhörande vakuumpump och kompressor. Och med hjälp av den då så kan vi gjuta. Antingen gjuta kopior på saker som vi skulle vilja gjuta. Eller så gjuter vi någonting som vi har 3D-printat i vax. Här har vi ett jättebra exempel på det här med att gjuta av saker. Paula, får jag låna dig lite? Där. Berätta om den. Ja, men det här är en jaktpil som man har jagat fågel med. Som vi har gjutit av. Nu är den här i silver. Jag vet inte var originalet är någonstans. Jo, det vet jag visst. Den ligger... Har vi det originalet? Ja, jag har
Men i alla fall, den har vi gjutit av i silver. Den Originalet var i flinta, eller hur? Ja. Ja. Och men det här är ett av smyckena som vi har i kollektionen för jaktsmycken. Det var liksom här jakten började. Precis. Så någonstans i en grotta, om jag minns rätt så var det i Balkan någonstans, så hittade man den här pilen. Sen köpte vi den, originalet i flinta, och så göt vi av den i silver. Så nu kan vi göra liksom, både i guld och silver kan vi göra de här. Och det är lite roligt, det är ett sätt att göra det på när man gjuter, att man kopierar någonting som redan finns. Eller så tar man och designar man någonting själv. 3D-printar det och sen så gör man samma gjutprocess med det också. Då får man ju fram ett smycke som man själv har designat. Och det är ofta så vi gör. Det är väldigt vanligt att vi gör det. Det är relativt ny teknik. Det är någonting som guldsmeder har hållit på med kanske i... Alltså stort industriellt kanske har hållit på med i 20 år eller någonting sånt där. Men på liksom så här liten verkstadsskala så är det relativt nytt. De flesta kan inte göra det i sina verkstäder. Och då kommer liksom modellen ut, man ritar modellen i datorn och sen kommer den ut i form av en sån här liten plast. En liten plastbit egentligen. Det här är en speciell typ av plast, ett vax som smälter när man värmer upp det. Så då kan man gjuta av det i guld och silver. Och det är ofta så vi jobbar. Nej, men du kan ju också skulptera i vax, alltså typ vaxklump verkligen. Och skulptera med kniv eller drämmel eller vad du vill ha. High five. Är det när du är städsugen eller? Ja. Jätte. Ja. Nej, men det kan man ju också göra. Ja, men just det, massa som typ man skulpterar i lera eller någonting annat. Det har vi aldrig faktiskt, vi har aldrig gjort det. Jag har skulpterat ett hjärta. Ja, men vi har aldrig gjutit det. Alltså, ja, skomakars Nej, barn som på något bara sätt. ligger någonstans i någon hög. Det är så när man inte har tid att göra något till sig själv. Och materialet vi jobbar i, det är silver, guld, platina. Det här är silver. Vad sa du, Paula? Vitguld. Ja, precis, vitguld. Ja, exakt. det är Vitguld och guld. guld är ju samma sak. Det är bara att det, ja. Men inte för alla. Inte för alla. Nej, vi kan gå in i detalj kring det någon gång. Men silver i alla fall, det köper vi i form av gjutgranulat oftast. Så vi får det liksom i små bitar som man kan gjuta med. Och sen så, det här är lite skrot där. Och guld köper vi också färdigt, eller så tar vi kundens eget guld och omarbetar. Det är Men också vi jobbar nästan uteslutande med återvunnet guld. Ja. Eller det gör vi ju. Ja, det gör vi ju. Ja, men så är det. Vi jobbar uteslutande med återvunnet guld. Vi har ju återvunnit mer guld genom åren än vad vi har producerat och skickat ut till kunder egentligen. För det är ofta så det ser ut, att kunderna kommer med eget guld och sen så byter de in det mot ett nytt smycke eller säljer en del, tar ut ett smycke för resten och får pengar emellan. Eller, ja, det är lite olika. Men man kan säga att vi har återvunnit betydligt mer än vad vi skickar ut. Ja, verkligen. Så är det. Vilket känns bra, för det är ju, har vi fått höra att guldindustrin är en tung miljöbov. Om man inte plaskar runt i våtdräkt i Australiens och Nya Zeelands utmarker som vi har en vän som gör just nu, Elias. Ja. Och leta guld i floderna. Vilket också vore ascoolt. Ja, det får vi göra någon gång. Så här har vi nu till exempel en väldigt matt ring. Men så trycker man in i en trissan. Så där börjar den bli blank. Svart. Alltså så här helt enkelt. Så jag kan fälla upp att man faktiskt ser något. Väldigt matt. Ja. Och det här matta som man ser, det är faktiskt finguld. Det är rent guld. När man löder ett smycke så betar man av det sen i syra efteråt. Och då, det enda som blir kvar då, det är att syran tar bort alla andra metaller. Och det som blir kvar då på ytan, det är rent guld. Så det måste man ta bort, annars så blir det fel. Det ser ut som vilket också betyder att allt det här vaxet som sitter överallt här i de här trissorna innehåller ju också guld och silver. Och det får man liksom återvinna. Om man inte vill ha smycken som är så Dubai-guldfärgade liksom. Rent guld. Byt trissan nu då, så precis. Då sitter det som en liten skruv där så kan man skruva av den. Det här är viktigt också att man aldrig... Man byter handskar och tvättar och gör rent allting emellan. Man får aldrig blanda den trissan, för det är grövre slipmedel. Med till exempel den där fina polermedlet där. Så slipmedel är separat och nu bor vi ju i påsar. Så det är inte så fint. Här har vi det grövsta, det är brunt. Det är riktigt slipmedel. Fantastiskt bra. Ska vi se.
Nu sitter den. Nu är den inkörd. Det gäller att inte slipa bort bokstäverna där. Exakt, det här är våra jaktsmycken, så det här är botten på en patronhylsa som du ser där. Det ska sen bli ett armband. Sätta ihop så. Ja. Jag ska visa. Här har vi då en påse med ammunitionshylsor. Och det är det som är själva grundförlagen. Jag ska fippla ur den. Nu är inte det här någon skarp ammunition så alla vet. Det är nej, små hål i. det är dummies. Men här ser man då Det är liksom botten. hylsbotten så. Och så ser man stämpeln i botten där. 270 heter den här. Den som Paul håller på med nu är 9362. Det blir väldigt hett. Eftersom att det är friktion så blir man ju, och metall, så blir det ju väldigt, väldigt varmt. Så det går inte att hålla i det här när man håller på och polerar. Så att man använder läder ofta. Men sen så, för att slippa hålla i smycket, så använder jag vet knappt vad det här är ens en gång. Det där är en körnare som man gör märken om man typ så jag borrar i stål eller något, kan man knacka. Ja, skitsamma, Den är bra. ett verktyg. Den är i alla fall suttit. Den var lite för kort för mig så jag tryckte ner den i en hylsa så att nu... Alltså, vi har använt ammunitionshylsor till så mycket sjuka saker genom åren, men det blir så. Det blir så, men jag vet att jag har slängt allt vårt läder. Ja, perfekt. Tog vi med läder då från Sverige? Nej, jag tror att jag slängt allt. Alltså slängde hela lådan med läder. Nej. Hitta läder. Varsågod. Kör. Gött. Men du, jag vill spara och vara lite snål med den så jag vill inte ta i den. Jag har brunt på händerna nu. Ska vi skära av lite då? Skär den i 4 bitar. Ja, okej. Så, bra. Nu, titta. Skruttig, ful, hackig och jäklig. Oj, vad den bubblade nu då. Så. Och då ser man att vaxet smälter ju därför det blir så varmt. Blank och trevlig och fin. Så ska man in i hörnan där också. Då kan man ha lite snyggt. Det här är ju Paulas specialitet. Då var det skvätter i ansiktet på mig. Paula hon är överlägset bäst på att polera smyckena. Och det är väl ganska naturligt, för jag tror att hur många tusen timmar har du lagt på bara polering? Ja, det är väldigt många. Det har ju liksom blivit din grej på något sätt. Det här är din maskin, säger vi ju. Och så vidare. Ja, den här rör ju ingen utan att... Ja, och har jag rört den, då blir det gnäll direkt sen efteråt. Då är det så bara, hallå! Det är liksom där, vad heter det, Guldlockor de 3 björnarna. Någon har sovit i min säng, Ja, någon har exakt ätit så. min gröt. Det är ungefär samma sak här. Ja, nej, den här rör man inte bara sådär. Ja, under tiden sitter jag här borta i den här röran och pysslar. Jag är van att ha betydligt mer ordning, men nu råkar det vara så här som det är lite bristande förvaringsmöjligheter. Jag håller på att göra flera parallella projekt. Det ena är ett par förlovningsringar i silver med detaljer i guld. Den ena ringen är klar, den andra ringen ligger här i just nu, den är precis lött så den ska snart montera. Sen håller jag också på att göra en riktig specialare här. Det är ett par jättegamla ringar som inte går att fokusera på nu av någon anledning. Där nu, sådär. Som ska sättas ihop till en ring. Och det är för att den här mittenringen, den här bredare ringen, den är så tunn så den viker sig hela tiden. Och då har kunden önskat att få den här tunna ringen monterad utanpå. Så det ska vi göra. Vi brukar inte göra sådana här liksom servicejobb så ofta. Det är i det här fallet en granne, så att det är bara för att vara lite schyssta. Håller på med den här ringen också. Monterar ädelstenar i den. Den är snart klar. Lite gröna, blåa, svarta diamanter i den. Ja, och med mera ska vi säga. Alltså det finns flera jobb här parallellt just nu. Men jag ska fortsätta med de här silverringarna i alla fall. Det är mitt mål nu. Vattnet är alltså 80 grader varmt och så är det ett speciellt rengöringsmedel i. Det är ett ultraljudsbad. Ett ganska ordentligt. Alltså det är litet men starkt eller vad man ska säga.
Och då blir det rent och blankt. Hörru du, en vilding. Hur ser det ut i håret egentligen? Ja, men jag har duschat precis. Jag har inte orkat hålla på här och härja. Nej. God morgon i alla fall. God morgon. Det är idag onsdag den 16 mars tror jag. 18 dagen. 18 mars, okej. Ja, vi ska vara utflyttade ur det hus vi befinner oss i nu. Den senaste 1 april. Men jag som har ansträngt mig. Nu kommer jag göra. Så du flippar. Ja, tack. Vad skönt. Jag var tvungen att rita ett slott här. Ja. Ja, så vi ska flytta ner till nästa hus. Det ska du göra. Nu ska mamma prata först, busfrö. Nu ritar du ett slott. Vi ska flytta ner till nästa hus där vi ska bo. Dit ska vi vara utflyttade då om ungefär 1 vecka och 6 dagar. Ska vi vara helt klara. Utflyttade i det huset. Till det huset. Nu blir det snurrigt. Ja, men det är lite snurrigt. Sista mars Ja, lämnar vi det här. ja exakt. 1 april är vi där. Ja, och då har vi en utmaning. Vi har en vitvarubutik i hallen här. Ja, ett vitvarulager som är brutalt Ja. stort. Nu börjar det bli lite jobbigt. För det får inte plats i hallen på det huset där vi har Nej, där vi nu ska bo. där vi nu ska hyra. Ja, nu får du vänta älskling. Hörru du, Harjo. Så Öva. vi behöver gå ner till vårt hus, mäta dörren Vi till behöver källaren. till vårt eget hus Ja, och mäta källardörren. För vi har ju 2 källare. ja. För att se om vi kan bygga en dörr. Så vi kan låsa in saker där. För att vi har liksom, Nu den ena är det- källaren är ju liksom en soptipp. Soptipp med kattbajs liksom. För katterna Ja. vill bajsa där inne. Ja, våra rivningsmassor är där. Plus att vi har en betongblandare. Ja, nej, och men alltså det går ju inte att ha vitvaror där, de blir paj. Nej. Så att den andra källan är ju relativt okej, förutom kattbajset. Så vi behöver stänga ute katterna. Mm. Och ja, dörren håller ju, den är ju, de använder den som klösbräda. Så den är ju helt, Alltså gud. den är trasig. Ja. Så vi måste köpa lite trä. Ja, så då ska vi tagga till och gå ner och kolla det nu. Ja. Nu kör vi! Nu är vi på väg och ska hämta en begagnad kyl och frys som vi hittade idag. Ja, vi åkte faktiskt in till Bezé för att handla en begagnad kyl som vi hade hittat på en loppis. Men när jag väl var på den loppisen så lyckades jag snoka rätt på en på Marketplace. Bättre och till samma pris. Ja, och så något märke som vi kände så här, men det här kanske faktiskt tenderar att funka lite på sikt också. Precis. Så då Ja. jag tror det här blir bra. Ja, men vi gjorde ett litet misstag. Vi åkte ifrån plånboken. Så vi fick åka fram och tillbaka hem nu. Ja, det är ju Det sådär är lite när man... typiskt oss. Ja, men när man har telefonen inlagd på, liksom, eller vad heter det, kortet inlagt på telefonen, då är det helt hopplöst. Ja, för i Sverige handlar man ju på telefonen hela tiden. Ja. Men det kan man ju inte göra här riktigt. Nej. Och så där banköverföring, swish. Vi är så bortskämda i Sverige. Här är det kontant som gäller liksom. Exakt. Det är en helt annan kultur. Vilket vi gillar. Ja. Det ska jag faktiskt säga. Vi har bara inte accepterat det Nej, men vi har riktigt. inte kommit in i rutinen på det hela Nej. än. Men vi kommer väl behandla mer med kontanter på marknaden och sånt där. Då är det ju det som, Ja, det är det som som flesta gäller. tar ju typ kort idag. Ja, Men jag så tänkte är på den här det. grönsaksgubben uppe i bergen som vi fick tips om. Ja, men han Där. tar säkert kort. Det tror jag. Tror du det? Ja, jag tror Tror det. han har internet ens? Ja, men det tror jag. Det tror inte jag. Ja. Jag hoppas det i alla fall. Gick det bra? Ja då, den är skitig så nu är jag skitig. Men, nej, men jättebra. Ja, vad bra. Ja. Tur att vi har ekologiska baby wipes då. Ja. Vi Så, står... varsågod. vi Vi står står väldigt illa. jätteilla. Nu behöver vi flytta på oss. Ja, och så åker vi hem och käkar nu. Ja, okej. Alltså Béziers är den närmaste stora staden som vi har där vi bor. Och här bor det ungefär 80 000 invånare. Här har vi också en egen flygplats. Och
dit faktiskt Ryanair flyger med direktflyg från Arlanda halvårsvis ungefär. Vi har väl ungefär 30 minuter till Béziers och ungefär 40 minuter till flygplatsen. Så det ligger väldigt, väldigt nära oss faktiskt. Kyl, check. Kyl, check. Vi har alla vitvaror till huset nu. Ja, förutsatt att den här funkar nu då. Men det tror vi väl att den gör. Det hoppas jag. Ja. Och lite oroligt område det här. Ja, det är inte det bästa området i Béziers om man säger så. Nej. Det är det ju inte. Säger jag, men det är känslan. Jag vet ju inte hur verkligheten är. Men min känsla är att det här inte är det bästa området. Ja, men jag kände samma sak. Ja. Men vi har ingen aning. Nej, men Ja. du såg han som kom med bilen som var helt sönderkrockad. Liksom. Det saknar Ja. hela framlyset och allt. Alltså, men det är lite kaosigt. Ja. Ja. Skitsamma. Alla städer har bra och dåliga ställen. Ja, så är det absolut. Så är det överallt var man än kommer. Men nu ska vi åka hem och äta. Alla är dödshungriga. Vi har levt på en glass till mellanmål så att vi är väldigt hungriga. Ja. Hej älskling. Vad har du gjort nu? Jag... Har du tappat kylen eller? Nej, jag har inte tappat kylen. Den är sönder. Jag bad Donald om hjälp att lyfta ut kylen från släpet. Så den inte ska behöva ligga på släpet. Jag kan säga så här, kylen ligger kvar på släpet. Varför det? Alltså har du funderat över om dörren in till Värle, På riktigt? om den liksom är stor nog för att kunna ta in en kyl? vi har en jättestor kyl. Vi bara, det är så bra med en stor kyl. Vi har ju liksom Vadå, så det vi får inte... Men den går inte in. Nej, den går inte in. Den går verkligen inte in. Vadå, vad är måttet på dörren då? Alltså den går inte in. Den går inte in. Vi har köpt en kyl idag som inte går in i huset vi ska hyra. Vi måste köpa en till kyl. Alltså den går in i vårt hus. Ja, då får vi väl ställa den i förrådet då. Vi får ställa den i vårt hus. Imorgon. Men vi har fortfarande ingen kyl. Vi har liksom spenderat hela dagen och varit så nöjda och bara, vad bra det har gått och vi fick tag i den här kylen. Men vadå, hur bra. kan det inte... 60 bred måste väl den där förbannade dörren vara? Är den inte det? Alltså kylen Den är är inte djupare än 60. handtagen. Ja, men går inte de skruva loss? Kanske. Kollade ni Men jag inte måste... Ja, men jag har inga verktyg till det nu. Jag ställer mig inte och skruva med det nu. Men du kan inte hänga av dörrarna. För dörrarna är ju påkopplade och har ju egna kyl- och frysaggregat. I och med att den har ismaskin inbyggt. Så det går inte att skruva av dörrarna. Men det så måste väl gå? Nej, då måste du koppla lös gasen. Och den kan man inte koppla lös? Nej. Ja, men då får vi väl köpa en jävla härk och ställa in där då. Ja. Får åka runt med måttband. Ta Ja. det första vi ser. Ja. Alltså vi behöver ju ta vad som helst. Kan vi leva utan kyl i några månader? Men nej. Nej. Vad ska vi äta? Vi äter ju bara Färska kött. grönsaker. Kött. Alltså jag kommer inte överleva utan kött i 2 månader. Nej. Vi kommer ju se ut som bleka, sköra Gud, vad det här glasdockor. Inte som jag hade tänkt mig. Jag kände också att det gick så himla bra nu. Jag hade föreställt mig att det här skulle bli superbra. Men vi köper något så här litet skit bara och ställer in. Vi klarar oss utan frys. Ja, det gör vi egentligen. Alltså vad har vi i frysen nu? Lite vaktellår. Alltså en förpackning vaktellår och en förpackning skinka har vi i frysen. Vi behöver ingen frys. Okej, hur går det? Hittar du någon kyl? Ja. Ja. Utanför Agd. Mm. En för typ 700 kronor. Mm. En sån där. En lurk. Alltså den är lite trasig. Eller inte trasig i funktionen. Utan Lite sunkig, lite skruttig. lite nött. Och då Ja. man bankar i väggkanten och lite Ja. så. Men det funkar ju. Då har vi en liten frys. Ja, men det är i och för sig bra. Mm. Ja, Ska jag skriva till honom eller? gör det. Eller vill du ha den där andra som du hittade?
Vi kan skriva till alla och se vilken vi får napp på. Nu ska han vara lite kaxig. Bara för att jag filmar. Pappa är lite cool nu tycker han. Det är så där med pappor, de är helt hopplösa. Älskling vad du har blivit duktig på att köra upp här. Wow, vad coolt du körde. Gick det fort eller? Ja. Ja, jag har ingen... Jag börjar tappa begreppet har jag insett. Det blir väldigt duktig på det där. Ja, vad skönt att höra. Jag vet att du vill det. Ja. Det är därför jag säger det. Det känns bra. Jag känner mig så manlig. Alltså du är så manlig. In i det gamla huset. Sista lasset. Här är de sista grejerna. Du, Dina små gurkor. Gud vad jag har misshandlat dem. ja, de där växterna som blåste ner. Ja, de behöver... Lola, inte röra dem. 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 Inte röra... Hörru du Hör du lilla skata? Skata. Nej. Pappa, allt som är på den nivån. Ja, men... Alltså, Lär dig. ja, Eleonora, mammas och dina gurk- och tomatplantor blåste ju ner. Ja. Vi måste ta bort dem. Så varmare ute än inne nu. Så om man vill ha in värmen, då måste man öppna fönster och dörrar. Men nu ska vi... Oj, vad Daniel har spolat massa jord här. Då ska vi ta och spola bort det. Det var ju bra. Det var kul. Så kör ner det här. Så hjälper ni hela ur. Ordning. Nästan. Kanske imorgon eller övermorgon. Sen har vi den där också. Får vi hoppas att inga skitungar käkar upp våra jordgubbar här. Här är det Vad sa du? ordentligt kaos. Ja, ta börja med att slänga lite skräp då. Där flyger runt örhängen. Jag måste få ett namn. Vart tänker du att jag går upp med det här någonstans? Direkt upp på första Ja, våningen. upp i vardagsrummet bara. Aj, förlåt älskling, inte bra. Du kan stanna här med pappa om du vill och mysa i solen. Ja, nu är den stora flytthelgen. Inte den flytthelgen, det är inte ens helg, Paula. Det var Men- bra, det är onsdag då. Det är en flyttdag. Nej, men det vi håller på med nu, vi ska flytta in i det här huset som ligger bredvid vårt hus. Här är vårt hus. Där ser man entrén till vårt hus. Och vi kommer att få bo här i någon månad. Det är det här huset ni ser här med de röda. På de fönsterna. två översta våningarna. Ja, precis. De 2 översta våningarna. Här är det. Så Henry. tanken är att vi ska flytta in alla våra prylar hit. För 1 april som är om ungefär en vecka. Då ska vi vara ute ur huset där vi har bott hittills. Så nu håller vi på att lasta in. Men det är lite att göra kan man säga. Vi saknade kylskåp så vi var tvungna att köpa ett sådant. Vi har tillfälligt köpt ett litet minikylskåp här. Och sen har vi köpt massa serviser och grejer. Allt som vi behöver egentligen för Alltså ett vi har hem. gjort så jättenödvändiga loppisfynd. Eller hur? Och vi har köpt tallrikar. Jag vet inte om de var billiga, men de var på en billig affär. Billiga, men de där är väl ganska snygga. Alltså vi tänker att de här kan man ha i vårt hus. Ja, sen ja. De är lite så här sneda och vinda. Vi har fyllt på med de billiga modellerna av Lagiol-besticken. För att vi älskar ju kött. För att vi älskar De kan ju kött. Skära bra. De här kannorna har vi hittat på Action för 35 kronor styck. Ja, men de Och älskar är vi. För de kan man skitbra. köra i De är diskmaskinen. lätta. Så de kör vi Men till det- Sverige 2 stycken utav dem. Det jag ser mest fram emot, det är att göra sallad i de här. Ja, det här är schysst. Alltså kolla vad fina. Och
en grillad kyckling. Superhärligt, eller hur? Verkligen. Ja, alltså vi fick ju lära oss en bra sak, eller jag såg en bra grej på som en inredningstjej sa. Hon sa så här, när ni inreder ett hus, se till att det inte ser ut som att ni har beställt allt på Ikea på en gång, utan att det verkligen ser till att, eller ni ser till att det ser ut som att ni har samlat ert hem under alltså årtionden. Och det är ju rätt typ klokt. som en så här, när man kommer in, som det där huset vi var och tittade på. Där Ja. han hade samlat saker i årtionden. Det var så här säckar liksom, med så här saker längs okej, väggen. Så små inte gångar, samla på det sättet. tidningshögar så här. Ja, inte samlat på det sättet, men mer att man har liksom hittat saker under åren och så det gäller att köpa saker som är skitgamla, lite nya och blanda upp så att det ser ut som man har levt där ett tag. För vi kommer ju flytta in i ett helt nytt hus med helt tomt. Och då vill man ju inte att det ska se ut som att vi har liksom åkt i Mio och bara vi tar den soffan, det bordet, de stolarna och så bara in med alltihopa. För det ser ju bara ut som att det ser inte ut som det bor någon Alltså där. förlåt alla ni som gör det. Ja, precis. Det är inte fel att göra så, men... Daniel, sluta nu. Kolla den här då. Den här är jätterolig. Superturistig grej. Korken är där i. Det här är ju då en liten vinkaraff. Då har man vinet utanför och så is i mitten. Och så sitter det en liten kork med någonstans där. Så att man i korken där så inte isen smälter för fort. Och då får man liksom svalt vin. Man vill ju dricka Men kallt vin här. det var de här vi inte fick tag på. Exakt, vi saknar fortfarande lite grejer. Vi åkte till 4 butiker igår tror jag. Ja. Och lyckades inte få ihop Så allting som vi räkna behövde. hur många till vi behöver nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okej. 3 till saknas bara av dem. Det var ju jäkligt snyggt gjort faktiskt. Nej, men då är det de här vi inte har. Så stora tallrikar, assietter, De älskling. skålar Det är de vi inte har av. och små skålar De har vi nedrans. bara de där av. Men alltså vet du spontant. Jag tycker vi köper några till såna här också. Eller hur? Ett par till kanske. Vad har man dem till då? Chipsskålar typ. Jättebra. Salladsskål om man är en väldigt liten familj. Nej men med typ en så här person. gurk eller typ så här röror. Kan vi ha. Jag vet inte fan om man har dem. Men vi kan ha dem i alla fall. Ja, spännande. Välkommen till vårt crib. Så. Men ja, här har vi hallen. Kaoshall. Tvättstuga också. Vi ska in med en tvättmaskin här. Sen är det en trappa upp. Och som i alla så här gamla franska hus, eller inte alla men många, så är det så här helt knas bara allting. Så den här trappen den delar sig till 2 här. Som en bakterie. Och sen så kommer vi in i kök och vardagsrum. Stort kök för att vara Frankrike faktiskt. Men det har heller inte, det är inte en fransman som äger huset. Nej, hon är belgare va? Eller holländare. Vardagsrum. En liten Sen kan du ju gå minitoa. in där ut så. Kan man gå in här? Och det finns en dörr här. Ja. Ja men titta. In här. Och här inne har vi förråd, klädkammare. Och det är det som finns på det här planet. Sen går man ner här i den här lilla skumma Charlie här nu. Ja. Hej Charlie! Kommer upp till en övervåning. Där det finns 3 sovrum va? Är det. Så badrum här. Med laminatgolv som man har. Ett sovrum här. Det är ruskigt svalt och skönt här inne just nu. Det kommer det inte vara i sommar för det finns ingen AC. Och här är Det det kommer vi nog fixa. 2 sovrum. Ett litet sovrum här. Så vi har plats för gäster och byggkompisar som vill komma och bo och bygga. Och ett till sovrum här. Så att det finns plats helt enkelt. Takfönster. Fantastiskt härligt att ha. Men vi har valt bort det på vårt hus. Inte på grund av kostnad utan på grund av att det låter så sjukt mycket när det regnar. Så det vill vi inte ha. Nej. Nej. Ja, Det var det. det var det. Nu är jag på väg för att hämta bygglovet. Som vi har blivit, eller jag har fått meddelande på Facebook från en av tjejerna på borgmästeriet att nu ska bygglovet vara klart. Så nu får vi se helt enkelt om vi har fått allting godkänt som vi ville ha. Jag håller tummarna. Bygglovet är här, helt godkänt utan några som helst invändningar. Vilket betyder att vi har fritt fram att bygga vår takterrass och sätta in våra luftvärmepumpar och öppna öppningarna.
Eleonora, nu kan vi börja bygga på huset ordentligt. Ja, vad roligt, eller hur? Så det här är superhärligt. Så nu kör vi, vad kul! God morgon älskling. God morgon. Vet du vad jag gjorde innan du vaknade i morse? Jag var och hämtade bygglovet. Det vet jag. Det vet det du. sa du. Det sa jag. Är det din tur att läsa? Jag var vaken, jag bara låg och grisa. Ja. Men du, jag kan läsa den strax älskling. Nu ska jag... Mamma, vi turas om, okej? Okej, då läser jag den här nästa gång. Jag lägger den här. Först ska mamma läsa... Hallå, jag har redan läst den. Ja, men du får vänta tills jag har läst Bygglovet. de här papperna. Viktiga papper. Så älskling, vad står det? Det undrar jag med faktiskt. Du kanske ska översätta. Ja, vad jag förstod så var det 100% grönt allting. Alltså att vi ska få köra. Här är dina ritningar. Jag älskar att de har satt den upp och ner. Jag tror inte de har brytt sig riktigt. Det där är ju marken. Det där är marken. Ja. Det är någon slags försättsblad. Där det står massa viktiga saker. Nu ska vi se då. Det står väldigt mycket bla bla bla. Det är väldigt bra att skriva det. Lustigt. Fast det känns ju typ som att de gör det. Alltså för så här många papper vet du fasen om det här kan handla om det här med. Nej, men det där var väl vårt bygglov också. Var det väl, som var med. En kopia på det. Jag vet inte. Vi kanske ska ha en fransk pärm där vi bara stoppar in allt skit. Alla konstiga papper. Ja. Där kommer våra bygglov. Då betyder det att vi kan köra. Vi får göra vår terrass, vi får sätta upp våra pumpar och vi får göra allt vi vill göra. Gud vad skönt. Ja, och vi har också valt färg på huset och det var ju skönt. Stod det med eller det var kanske ingenting som man... Nej, det var inte. Vi var tvungna bara att berätta vilken färg vi hade tänkt. Och, ja. Det var väl så att inte vi skulle så här köra babyrosa eller någonting utan att vi valde faktiskt en färg från deras karta. Så det blir ju en Provence-grön i alla fall. Ja. Så blir det. Kul! Nu kör vi! Lite Provence i vårt lilla hjärta tillbaka. Vi saknar Provence lite ibland. Ja, det gör jag också. Nu låter det igen. Ja, nu är det är en påsk... Söndagen. Påskdagen är det idag. Det är påskdagen ja. Ja. Och då ska tydligen alla unga klä ut sig till smurfar och vara helt blå. Ja. Och om du inte har låst din ytterdörr då går de in i ditt hus och stjäl all alkohol. Ja, så vi har tänkt att vi ska ge dem äcklig. alkohol. Och, men de är här ute och så spelar de musik. Som någon slags liten parad typ. Jag vet inte alls det här. Så blir det tyst mellan varven och då antar vi att då är de inne och stjäl hos någon. När small det. De är inte läskiga älskling. Det är tonåringar. Eller ja, de är kanske lite äldre till och med. No, it's funny because it's every year. Vi har alltså fixat en flaska med Rävgift. rävgift. Och det är faktiskt inte så ett skämt. Det smakar typ rävgift om det här vinet. Eleonora köpte det för att hon tyckte flaskan var fin. Vi tyckte den var väldigt otrevlig. Vi hällde faktiskt ut den. Så den kan de få. Den kan de få. Ja, det här blir bra. Och grannarna fixar gin. Har vi gjort det? Ja, om de har egna glas. De har packat efter alla svenska besök. Ja, precis. De passerar Svenskkvarteret här. Där vi, ja, det blir bra. Ja, det är blå rök och hela skiten här uppe. Ja. Undrar om de fattar att de ska gå förbi här så de får lite vin och grejer av oss. Varsågod! Hej! No. Bobo! Ja. Okej. Ja.
Daniel, är den slut nu eller? Slatt kvar bara. Slatta i någon då. Men det är ingen, jag bjuder, det är ingen som vill ha mer nu. Jag hör ingen. Rödvin är inte så poppis just nu. Faut souffler un peu plus fort, Lisa. Je sais que t'as pas l'habitude, mais vas-y. Vad ska man säga? Nej men Surt. Alltså det här var ju en speciell upplevelse. Vad härligt. vad hände liksom? Jag vet inte, vi blev stormade av smurfar. Och Men Romare. prinsesskläder. var det ju också, några stycken. Det luktar till och med rätt otrevligt det här. Men vacker etikett. Ja, det är det faktiskt. Ja, ska vi gå in och fortsätta vår frukost eller? Nej, ja, eller ska vi ta och flytta de sista grejerna? Jo. Ja, Nej, nej, inte nu. vi ska inte köra runt i byn med släp nu. Nej, Det är ingen bra idé. låt dem supa klart. Ja, vi gör det. Mm. De håller väl på hela dagen. Men så du håller på att göra barn? Hela dagen. Ja, va? Okej. Ja. Smidigt. Och barnet. Den funkar! Den här väggen sitter inte ihop med den där. Men vadå, har du gått hål där inne? Det är hål hela vägen. Okej. Det är en big deal. Är det ingen big deal? Oj! Men jäklar!